Det är ju ett väldigt märkligt stycke du har skrivit, tycker jag. Med så oerhört mycket pauser. Per Lagerkvists dikter är ju så fantastiska. Jag älskar hans poesi. Och då när jag ska skriva så låter jag poesin inverka på mig. Och så kommer musiken. Det är ingenting som jag tänker ut, utan det blir så naturligt. Han skriver ju i en tid då det finns väldigt mycket ångest i samhället. Precis som det gör nu. Mm. Det fanns redan då. Och han räds inte för att uttrycka det. Den här svärtan och ångesten. Som i den här ensamheten. Ingen hör mig, ingen hör oss. Ja, jag tänker på det. Din stil är ju både lite modernistisk och traditionell. Mm. Är det så du är? Mm. Det är så du skriver. Ja, och det är väl därför jag känner igen mig i Lagerkvist. För att det är samma sak att det modernistiska, det vill säga det mer ångestfyllda, det mer alienerade. Det finns ju också. Ja, och det räds jag inte, utan då blandar man upp det med resten. Mm. Mm. Vad skriver du mer för musik? Vad har du för... Jag skriver för kammar... Ja, kammarmusik. Är det mer instrumental än vokal? Eller hur? Är det, det är svårt att säga. Alltså förr i tiden så hade jag ju mycket egna ensemble. Det är ju egentligen skrivet för en, vad heter det, kvartett. Solkvartett. Är det det? Ja, vi skulle ha en konsert och sen så skrev jag den till... Spännande, ja. Okay. Det är så... ja, det är ett strängt fyrstämmigt, ja. Ja, just det. Det är så flera av mina kursstycken har kommit till faktiskt. Att jag skrev det först från början för kvartett. Men sen så... lät jag mina körer sjunga också, det har gått alldeles utmärkt. Mm, mm, mm. Men sen skriver jag mycket för orgel, för sonat, flöjt, piano. Nu håller jag på med en konsert för orgel och stor orkester. Jag tycker den här Tystade rum, jag tycker den har en sån magisk form, som jag sa i början här. Mm. Att den här med alla de här pauserna. Och sen så bryter du av plötsligt genom att du sätter ett subit och affetuoso här. Som att liksom, och det betyder ju att det ska vara väldigt mer känslosamt egentligen. Och du skriver också att du vill ha det lite fortare och så, och starkare och så. Mm. Vad han detta? Jo, men själva styckets karaktär, som du säger, med de här pauserna och de här korta inpassen från kören till Tystnad. Så blir det väldigt återhållet. Och det återhållna känslor, och det är... ett lidande som inte är så expressivt, utan återhållet. Och då när man kommer till det där skriket, nästan ingen oss hör, så blir det ju en väldigt stor skillnad, och då blåser man ur de där känslorna istället. Precis. Och så återgår det igen. Är vi i samma känsloläge då som i början, eller tänker du att vi är befriade för att vi har haft vårt primalskrik där eller någonting? Nej, man är väl inte befriad, men man ger uttryck för det där, och sen så återgår man. Sen är man det kvar. Det blir nästan en större sorg sen också, för att det går ju neråt hela tiden. Exakt. Sen, så. Ja, jag tycker det är så. De här tre dikterna som jag har tonsatt, de är ju ur samma diktcykel. Eller vad heter det? Dikt? Vad heter det? Ja, diktsamling. Diktsamling som heter ut, Sång och strid, ja. Ja, kom ut 1940. Mm. Och det är ju, man räknar ju officiellt andra världskrigets början 1939, va? Så att det var ju under andra världskriget. Och läser man hela den här Sång och strid så märker man ju att någonting har påverkat honom, givetvis. Mm. Men det är ju konstigt om det inte gör det, en känslig själ. Det är klart man blir påverkad av ett världskrig. Samtidigt som han inte ger sig, utan behåller hela tiden fötterna, eller ska jag säga, förankringen i en djup existens, i evigheten, och förlorar inte tron på evigheten och på Gud och på skönheten, på kärleken och ljuset.